Thank you. You're welcome. Enjoy. Skål. Det är som en annan värld som hon kommer in I. Det är rätt hemskt och det är mycket hemska saker som händer där. I början så är hon ju väldigt typiskt där, lite duktig flicka. Hon lever upp till den här bilden av att vara en perfekt dotter lite för sina föräldrar. Men samtidigt finns ju den här rebelliska sidan. Du och jag. Sebastian var så fri och stor och han hade allt, verkligen. Och det finns en lockelse I det. Alltså. Vår familj går inte ut med soporna. Själva skolskjutningen I sig är en sak, men det vi fokuserar på är varför. Hej, Maja. Hej. En överklassman kommer från pengar, har en extremt elitistisk idé om tillvaron där misslyckande inte existerar. Men han får sin veka morsa att verka både stabil och intelligent. Den relationen är verkligen det som Sebastian värnar om mest. Att få sin pappas bekräftelse. Vi förväntas ju inga storverk av dig. Nej, jag kan inte hjälpa honom mer. Det är ingen som ser, det är ingen som stöttar henne. Och hade hon varit en vuxen så hade hon ju ropat kanske mer på hjälp. Och hon frågade något viktigt. Jag tror att den här berättelsen utspelar sig precis I den där brytpunkten när man går ifrån familjens famn till någon annans famn. Maja, mitt maten. Den är ju hennes resa från den absoluta toppen till liksom den absoluta botten. Maja ska stanna här. Jag tycker att det finns fler än ett budskap. Det är inte bara en underhållning så, utan det handlar ju också om det överklassamhället som vi har I Sverige och den segregationen vi har I Sverige. Det spelar ingen roll om man är I det finaste området I hela stan. De här liksom destruktiva mönstren finns även där. Du tror att jag tillsammans med Sebastian fanns pengar? Och det var ju väldigt härligt med Netflix att vi hade en frihet att göra något som inte har gjorts förut I Sverige. Det som har väldigt mycket forskjellig, det är både en kriminalserie, det är ett porträtt av en ung kvinna. Så det är symbol för hur fel det kan gå och hur hjärntvättad och påverkad man kan bli av en person som man älskar.